my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Mannen, och vänta, det är två pers där inne, Ta den här gråa varmen. Det är tre pers, det är så mycket folk här. Jag lockar alla tre! Vad skojar du? Alltså jag sprang in, hoppade, hämtade den grå aren och plockade alla tre. Så. Ja, där. Så ja, han är där. Skada en till. Ni får lösa det. Jag går och lutar. Sitt mannen? Jag menar det. Har du vapen till mig? Ja, nu fick ni allt. Ja, så. De är på väg ner nu tror jag. Nej, de är här så uppvarna. Bra! Vad fin! Hej, 22! Ja, ingen fara! Han har flyttat fram. Han dallar. Göm dig. Han har träffat 54. Jag fick han. Jag har träffat. Hej då med dig! Hej då med dig! Oj, oj, oj! Ja, den är jag nöjd med. Det tänkte jag inte sticka under stolen. Vilket game! Woo! Nej, ett stopp på. En till, tror du? Jag trodde ju att han skulle dö av den. Hur mycket skada är det nu? Alltså han måste ha ett HP kvar. Så jävlar! Åh, jag fick han! Wow! Vad räknar du? Incoming! Har du snabbt att räkna mot den här? Hela lobbet, det här dog fyra stycken. Något kopiöst. No, I don't wanna waste what's left. Åh, oh, shit, hur många var det? Nej. Ballage. Nej, det laddade upp. Nej, jag måste göra det. Jag har inte hittat. Hejdå! Dubbelkill med Rocket på 98.
varför byggde de måste ha mobilspel? De byggde ingenting i början. Reapers har fått fel. Nej, det var en till i skolan. Det är en till i skolan. Så klart på Jasen. Är det någon med Rocket Launcher? Den här killen är väldigt, väldigt intressant. Ja, har ju den nya, eller extra headshot. Ja, det var två pengar i. Jag nailar hela huset. Jag knockar den, med dig. Oj, den var död. Nej, jag ser på stort. Ja, det är det. Jag försöker titta förbi verkligen. En och död, visst. Åh, oh, du så skönt. Snyggt. Kom vi på den här snubben då. Ja. Fick du det? Ska vi stå här och öppna båda gången? Dunders. Du får göra lite, lite läxor i alla fall. Hopp! Såg inte du han? Du tittade med det här åt. Hoppa! Jag hänger på dem! Hoppa! Åh, oh, den uppe, den uppe! Nej, jag blev snipad! Nej, jag har bra boys. Jag springer nu, jag har en som jagar mig med pickaxe, jag har 5 HP. Jag kommer. Sakta. Ja, jag springer öppet. Två pers. What the fisk? Oh shit, det är bra alltså. Lägga Einar och shit. Det är så roligt när jag såg det började komma med ett snubbe efter. Jag vågar inte svänga. Yes, jag kommer tillbaka. Jag rundade ett träd. Jag kommer. Boys. Spring bullen. Jag gör skott. Hej då Janne. Ha det jättebra, Gustav. Kanske, förlåt. En till vänster om mig med. Och en precis framför dig. Han har vapen. Nej. En till vid mig. Jag har 9 kobis. Är ni redo på att basera huset? Ja, jag har 10, vi smattar. Ska vi göra det samtidigt? Är ni redo? Ja, gör det. Kobe, jag skiter. Jag börjar. Jag kastar. Åh, vad snabbt! Åh, jäklar! Kolla, stopp! Man kastar! Kolla! Åh, jäklar! Vad gör du? Ser du? Wow! Jag börjar ändra! Åh, men du har ändrat! Aj, det där är ju inte okej! Det är fan inte okej, alltså. Nej.